God eftermiddag, kära IT-medieelever. Välkomna till Mediafestivalen 2011. Det är nu vi nominerar filmer som produceras under årets gång. Ni som sitter där ute har chansen att få pris för kanske bästa skådespelare, eller varför inte publikens pris, när ni själva nominerar den film som ni tycker är bäst. Nu ska vi bara... Fasligt vad tid det ska ta! Ska man alltid behöva vänta på dig? Ja, men det var ditt fel. Du låste in mig i bilen ju. Finns det någon plats till mig, mån tro? Ja, det kan du ge dig fan på överallt. Bara slå sig ner. Har du ingen pall? Jo då, det ser du väl. Jag sitter på den. Var fick du den ifrån? Ja. Jag tog den från Balders kyrkans barntimme, ja. Tog du den? Ja, det gjorde jag. Varför då? Ja, men det var ett jävla tjock... Du har ju cola! Så du menar att det jämnar ut sig då? Tog du med en Fanta till mig förresten? Nej. Nej, precis. Därför får du sitta på marken. Ja, då skulle jag vilja presentera årets filmfestival 2011. Ja, då är vi tillbaks. Och nu är det dags att nominera årets nykomling. Varför det? Ja, det är de där älvorna och tolvorna. Det är väl inget att säga. Ha! Jo du, jag har också varit där en gång. Fast de var ner Roger och kan jag hända till Rasmus och låta dem göra lite roligare saker än vad ni fick göra. Du har aldrig sådana hemma. Sådant? Nej. De nominerade för bästa nykomling här. Ja, det där var bra gjort. Inte dåligt för en liten elva. Nej. Är inte elva fridlysta? Ja, jag tror det. Men, får man använda som bete när man fiskar? Nej, för fan, de är skitfarliga. Är de? Onda, så in i helvete. Det är säkert. Och de tänker bara på sig själva och så lyfter de upp folk som de tycker om och släpper ner dem från bergsklippor. Men, de gör en utsökt svampsoppa. Vi kan äta svipdag. Han är ju en elva. Tillbaka till er och bästa skådespelare. Ja, det är för mycket. Gråter du också? Nej, inte heller. Ja, det fick jag. Ja. Hallå? Ja? Ja, jo. Ja. Okej. Hälsar du för mig? Va? Nej. Jag är från publikens pris. Röstningen är färdig. Och dra på trissor! Ja, du. Är du beredd? Ja, det är jag. Är du beredd? Ja! Är du beredd? Ja. Här är de nominerade. Ja, du. Det var ett härligt avslut på årets mediafestival. Det är inte slut än. Ja, just ja. Vi har ju två priser kvar. Bästa klipp och bästa foto. Foto? Ja, alltså bild. Jaha. När ska vi säga det?
Nu. Jag går här och tänker. Fan vad snygg jag är. Jag menar, titta på mig. Jag är helt fantastisk. Eller, jag har en kvar. Jag har, ja. Ja, okej. Okay. Jag får ta den nu. Vad är tomten förresten? Den? Jo, den. Den har ritat bland dina grejer. Och vad är det knuggar? Vad är det för något, Oden? Ja, det är saft. Men va? Varför känner jag det så här då? Ja, du. Herrejävlar, det. Ja, du, saften har jäst. Det här är inte längre saft. Om du har huvudet på skaft så vet du att det här inte är saft. Ska jag ta mig en sip? Här kommer bästa klipp. Tomten! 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 Hund! Vakna nu! Jag måste visa dig en sak. Visdomens berg. Den här platsen blir bara vackrare och vackrare för varje år. Du menar Björnbacken? Här brukar jag åka pulka. Tomten! Struten! Jag har en vers som jag inte berättat för dig eller någon annan. Faktum är att den här versen är gammal som i mig själv. När Bure ännu satt i isen och Audhumla inte var född. När solen och månen är i far över vårt himlavalv och Jotunheim var en blodfläck i snön. Nej. Jag vet inte. Berätta du, store gud. Ja, alltså. Kan du komma på en enda sak som är grå, som är god? Det finns inte. Jag menar, vad är grått liksom? Sten, aska, och det äter man ju inte direkt. Du har gråa kläder på, men kan det heller äta. Grått skägg kan man inte äta. Men palt och hacksylta är grått. Ja, okej då, men det är fan inte gott. Jo, den. Vi åt det på ditt kalas förra sommaren. Palt alltså. Du tycker om palt. Vadå fan? Jag har skrivit på den versen så himla länge och nu kommer du att förstöra den. Men jag vill också prata lite. Du pratar hela tiden. Typ, du bestämmer om vi ska lyssna på bilen. Jag vill lyssna på Ace of Base, men du lyssnar på AC/DC. Jag vill med prata ibland. Du behandlar mig som en hund. Jag heter Tund! Jag har faktiskt en vers som dig, som jag har skrivit på. Vill du höra den? Jag förstår fortfarande inte vad det är du pratar om, men... Ja, låt gå. Bättre är inte att bedja än att belota för mycket. Gåva önskar att gengåva gives. Bättre inte ett sända än allt för mycket slopa. Så ristade Tund före tidsåldrarna. När han reser sig upp,
när han återkom. Vadå jävligt egotund! Tror du den ska allt handla om dig eller va? Han, ingen respekt har du. Och gå hem. Nu börjar den här festivalen lida mot sitt slut. Och vi skulle vilja tacka er människor för att ni har lyssnat på oss. Så vi ses nästa gång. Farväl och på återseende.